Idag hade jag tänkt att prata om helstekt fläskkarré. Fläskstek skulle man kunna kalla det också, men det är lite mer marmorerat kött än en fläskstek brukar vara. Fläskkarré är billigt ibland. På sommaren så håller de upp priset genom att göra grillskivor av fläskkarrén. Och är väldigt populär att grilla. Lite sekt kött för att vara perfekt på grillen. Men det är ju perfekt att helsteka. Det är få saker som är så tacksamma och så lätta att göra som en helstekt fläskkarré och som är så uppskattat av människor också. När man långbakar den i ugn så tar det ju visserligen tid, 3-5 timmar om man gör på mitt sätt. Men själva arbetet är ju jätteenkelt. Lätt att klara av och snabbt går det. Resten är bara tid att vänta på att det blir klart i ugnen. Det speciella med mitt sätt att baka en fläskkarré, det är att vi håller en låg temperatur, inte den allra lägsta. En del bakar på 100 grader, jag kör 125. Det är en kompromiss mellan vad som tar tid och vad som ger en saftig stek. Sen innertemperaturen så tycker jag att den ska vara varmare än de flesta tycker. Minst 85 graders innertemperatur. Går man upp mot 90 så blir det mer som pulled pork. Men på 85 så håller den fortfarande ihop. Men har blivit mör. Även fettstråken är möra och har ändrat konsistens och smak. Så jag tycker 85 är en väldigt bra temperatur. Man späckar sin fläskkarré för att ge den smak. Det absolut vanligaste är ju katrinplommonspäckning. Det är det ursvenska sättet. Då gör man ungefär som vi gör, men man gör snitten från sidan i steken istället. Och proppar in så mycket katrinplommon man kan få plats med. Vi har valt en mer fransk kryddning med vitlök och salvia. Det är ungefär som man gör en lammstek kan man säga. Vi tycker att det är en spännande kryddning. Det passar jättebra att äta till en potatisgratäng eller några andra tillbehör som man har tänkt sig. Den är utmärkt att servera kall. Men det går vi in på här vart efter i filmen. Vi börjar med att göra tillbehören, eller vad säger jag, det som vi ska späcka steken med. Det är salvia och det är vitlök. Jag skär bort nerven i salvian för det är lite grova blad. Och jag delar vitlöksklyftorna i mindre bitar så att de ska gå lättare att proppa in i hålen som vi gör i steken. Steken består i det här fallet alltså av en fläskkarré på knappt 1,5 kilo. Man ska nog inte ha en mindre bit än 1 kilo för då blir den ganska torr när man helsteker den. Jag har bara torkat av den här. Det är en vanlig fläskkarré köpt på ICA eller Konsum i plast. Jag har torkat av den och sett till att den luktar som den ska och att hållbarhetsdatum är rätt. Och sen virar jag de här bladen runt vitlöksbitarna och försöker proppa ner det i hål. Jag gör ett 10-tal sådana här hål och det här första hålet var inte så lätt. Det hamnade mitt emellan muskler och då kan det vara svårt att trycka ner det, men till slut går det i alla fall. Jag gör snitten längs med köttfibrerna som ni ser. Jag vet faktiskt inte vilket som är bäst om man ska göra det tvärs över köttfibrerna. Eller längs med, men jag kör längs med. Det är en kirurgisk princip att man skadar muskeln så lite som möjligt om man gör snitten längs med fibrerna. Jag vet inte om det gäller även i köket. Ja, jag gör en 10 stycken såna här eller vad det kan vara. Hål med 5 cm mellanrum. Och när det är klart så saltar jag rikligt på ytan som man alltid gör när man helsteker kött. Eftersom det inte är något salt inuti så behöver du ordentligt salt på ytan. Och samma sak med peppar.
Rikligt med grovmalen svartpeppar använder vi. Man tar naturligtvis den peppar man tycker bäst om. Man tar också den späckning man tycker bäst om. Andra örtkryddor går bra, vanlig lök går bra, äpplen går bra, katrinplommon går bra. Men kör man med äpplen och katrinplommon, då brukar man köra in kniven från sidan längs med fibrerna och göra ett hål och sen proppa in det med skaftet på en slev till exempel så långt man kan. Om man gör det från båda sidor så behöver man bara göra till mitten kanske. Nåväl, vi pepprar och saltar vår stek och sen kan man säga att matlagningen är klar för den här gången. Resten är väntetid när man väntar på att den ska bli klar i ugnen. När den är färdigkryddad så överför vi den till ett fat som ser lite begagnat ut, men det var för att jag hade köttbiten på det innan jag la den på skärbrädan, men det tror jag inte är någon fara. Man behöver inte ha handskar på sig heller när man gör den här tillredningen. Här ser vi ugnsfatet. Och det sista vi behöver göra är att sätta i en stektermometer. Det här är en stektermometer som hör till ugnen som man kan koppla in i den. Har man inte det så kan man köpa en lös stektermometer. De är alldeles utmärkta och kostar inte så himla mycket pengar. Det finns avancerade modeller som varnar via mobiltelefon och så, men de enklaste är oftast de bästa. Ja, in med den i ugnen och där ska den stå på 125 grader tills den får en innertemperatur på 85 eller 87 grader brukar jag sikta på. Det tar några timmar, men när det kommer ut, titta, behöver man bryna innan? Nej, den får jättefin färg på 125 grader. Så här ska ett helstekt kött se ut. Jag hade på lite vatten på stekfatet sista timmen för att få den här skyn som vi ska använda när vi gör såsen sen. Titta så stilig köttbiten är. Den kan man ställa fram på bordet och tranchera vid bordet, alltså skära upp vid bordet. Om man har gäster, servera varm. Vi kyler den över natten och sen så skivar jag den på skärmaskin. För vi är ju ett litet hushåll så vi fryser in lite grann, har lite grann som smörgåspålägg och äter lite grann samma dag som lunch eller middag som jag ska visa här senare. Det blir en försvarlig hög med skivor av en sån här bit. Det är ekonomisk mat. Man får ut mycket mat av pengarna. Jag har handskar på mig för att inte förorena köttet nu när det är stekt. Innan behöver man inte alls ha det eftersom man kör länge på den här temperaturen. Så dör alla bakterier både från händer och från grisar under tillagningen. Här börjar jag med att göra en liten lunchmacka. Mest på kul. Jag använder majonnäs istället för smör. Lägger på ett par salladsblad som underlag. Och sen min skivade fläskkarré. Det är faktiskt en jättegod macka att äta karén så här kall och bra. Och där ser ni också vitlöksklyftorna och salvian inne i köttskivan. Det är lite olyckligt ljus när jag vänder på den, då ser man bättre. Jag saltar lite grann med flingsalt, pepprar lite grann med svartpeppar jag gillar. Den blir ju inte särskilt salt eftersom saltet bara är på ytan. Så att jag tycker det är gott med en nypa salt. Sen hade jag picklat rödlök. Det får jag berätta om någon annan gång hur jag gör. Det är med spiskummin och stjärnanis smaksatt. Så att den är lite exotisk i smaken. Och sen är det bara att hugga in på den. Nu ska vi göra sås om man vill servera den här steken varm. Jag hällde av den här skyn och det här är fettet som
har flytit upp och stelnat över natten i kylen, då tar jag 2 matskedar av det fettet och resten kastar jag bort. Men de här 2 matskedarna har jag i kastrullen för att det ger extra smak. Men man kan ta smör eller olja, men 2 matskedar av något slags fett i alla fall. Jag tog stekflottet kan man väl säga. I det har jag 2 matskedar mjöl. Den första matskeden var struken, men den andra den blev lite extra mycket. Det var kanske 2,5 matsked. Och det blir en sån här redning, en ro som det heter på franska, brun ro. Man kan gott låta den puttra någon minut eller 2, så försvinner mjölsmaken utan att man behöver koka såsen och särskilt sen. Jag späder det här med mjölk. Grädde blir väldigt fett om man tar, eller förlåt mig, jag börjar med stekskyn som jag har kvar här. Det är ungefär 2 deciliter och den har stelnat och blivit fin gelé. Den smälter när jag vispar ner den i redningen här. Och man rör ut den så att den blir jämn och så att det börjar koka igen innan man fortsätter. Man kan värma upp skyn i förväg och sila upp den. Men jag silar såsen på slutet. Då får man med eventuella klimpar som man har ställt till med. Man behöver inte sila såsen alls. Men man kan göra det om man ska servera den för andra personer. Sen häller jag på mjölk. Kanske var 2 deciliter. Jag använder ögonmått. Jag är så pass van när jag gör såser så att jag orkar inte hålla på och mäta upp med decilitermått. Men ungefär 4 deciliter sammanlagt av steksky och mjölk. Då får man en ganska tjock sås eftersom jag tog lite extra mycket mjöl. När det här kokar upp så blir den ganska tjock. Men då är vi i stort sett klara med själva grundtillagningen. Sen kommer det här moment 2. Och då har jag i lite grädde, 0,5 deciliter. Det är ändå gräddsås vi ska göra. Lite vatten för jag tycker den var väldigt tjock, eller väldigt, men ganska tjock i konsistensen. Och så får det koka upp. Och så får man bestämma själv hur tjock man vill ha sin sås. Det är bara att späda med mera vatten så blir den tunnare. Sen smaksätter jag med någon tesked soja. Ni såg en liten skvätt för att inte förstöra den fina steksmaken. Lite fond för att höja köttsmaken. Men den var ganska bra från början, så att jag använder lite som salt också, sojan och fonden. Det är ju, man får smaka så att man tar i för mycket av det så att den blir för salt såsen. Och sen låter man det koka upp och så smakar man av. Och mitt specialknep det är att ha i en tesked vinäger. Man kan ha i något annat syrligt, till exempel köttgelé, eller förlåt mig, fruktgelé. Alltså man har svart vinbärsgelé eller röd vinbärsgelé eller någonting. Då får man både socker och syra. Och jag tycker inte att den ska vara för söt den här såsen. Så jag smakar av här så jag har hyfsad sälta. Och sen tillsätter jag lite grann vinäger. Jag börjar med att justera pepparstyrkan. Jag tyckte den var lite mesig i smaken. Så lite peppar kan man behöva. Och sen använder jag rödvinsvinäger. Det är en smaksak. Äppelcidervinäger är jättegott till fläsk. Jag hade en nypa salt där också som jag tyckte behövdes. Äppelcidervinäger som jag sa är ju alldeles utmärkt ihop med fläskkött. Vitvinsvinäger går bra. Ättika skulle gå alldeles utmärkt, men då får man ta halva mängden. Bara något kryddmått eller 2. Man smakar sig fram förstås. Ser det bubbla lite försiktigt i såsen. Där är rödvinsvinäger. Man ska inte köra på någon hög temperatur när man har såna här rädda såser, för att då är det risk för att de bränner i botten. Men lite ska det puttra. Och där kom vinägen i och sen är såsen klar. Jag kan bara säga att det blev en väldigt god sås. Jag tror
alla hade uppskattat den. Vill man göra en extra märkvärdig har man i en matskylle två med sherry eller konjak eller något sånt där. Men nu vill jag ha vardagskryddning på såsen för jag ska ha det här till vardagsmat som ni får se sen. Fast det är nästan som festmat ändå när man tillagar en hel bit kött. Alltid smaka av, man kan alltid ha i en nypa salt till eller ja, lägga till någonting som man själv ger. Tummen upp eller? Jo, tummen upp. Innan jag serverar det här så gör jag en matlåda till mig själv som jag lägger i frysen. Ett par potatisar, sås på botten och rejält med skivor med fläskkarré. Och så någon grönsak kanske om man vill ha det. Det är samma mat som jag tänkte ha till middag idag, men det är lite tråkigt att ha det till middag varje dag så att då lägger jag det i frysen och tar fram dem någon vecka när man har börjat längta igen efter fläskkarré. Här lägger jag upp det. Såsen har nog hunnit svalna lite grann när jag lägger upp den så den ser lite tjockare ut. Men den är inte direkt tunn heller. Jag gillar tjocksås till potatis. Jag är uppfödd på sås och potatis, min generation. Vi serverar med lite sallad med några rädisor, lite haricots som jag råkade ha hemma och som jag kokar till det här. Och sen förstås fläsksteken. Det här är en väldigt användbar både råvara och färdig produkt. Jag tycker att den passar jättebra även i det lilla hushållet just genom att man kan frysa in. Lite grann sparar vi alltid i kylen och har som smörgåspålägg. Det är ju jättegott att lägga på en macka det här. Hoppas att du vill pröva också. Det här är enklare än man tror och väldigt värt att pröva. Tack för idag och hej!